Hej och välkomna till Jack och Jack YouTuber. Nu ska vi väl spela Pokémon Go. Så det här kommer vi få se. Så ja, då ska vi se. Nantanic, The Pokémon Company. Så då ska vi väl se. Den gången. Men, det ska signa upp dig, men hon behöver inte trycka där, men i alla fall. Ladda nu. Tag. Vänta ett tag. Inte än. Nu kommer. Så, då ska vi ta i. Ja. Då var vi här. Då var jag här. Nej, ägget har fortfarande inte kläckts, men i alla fall. Marowak är rätt så svårt egentligen. Det är istället där jag fångar Pokémon som hos mig. Alltså. Där är jag och där är min Onyx som jag hittar hos mig. Och jag har två stycken Onyxar. Jag har inte fått alla medaljer. Men snart är alla. Ingen Pokémon i närheten nu. Pikachu, Ekans, Voltorb, Jigglypuff. Och så typ jättemånga Pokémon här i den här snö, men inte alla. Cubone. En del av dem här är hittade. Men i alla fall. Ska vi se. Här är vi. Jag ska se. Då är vi här. Då ser vi. Det där är jag. Okej. Okay. Där är en röst. Då ses vi nästa gång. Hej då!